35 eller 1453 eller 1451. Vilken förare håller högst medelhastighet? Alvin, vi ska titta på Alvin. Som kör 400. Kilometer på 4 timmar. Då har vi 100 kilometer i timmen. B, som kör 270 kilometer på 3 timmar. Då har vi 90 kilometer i timmen. Alltså 27 dividerat med 3 är 9. Och sen vi har 0 där. Så 90. C, Cedric, som kör 55 kilometer på en halvtimme eller 0,5 timme. Så det är nästan att vi, det är att vi dubblerar den här. Därför att varje timme måste vara 2 gånger 55. Så har vi 110 kilometer i timmen. Motivera ditt svar. Ja, det har vi redan räknat, så det har vi redan också motiverat.